Åttan då. Förenkla följande uttryck så långt som möjligt. Kommer du ihåg den här? I A använder jag den här. AB, parentes upphöjt till x, är lika med A upphöjt till x, B upphöjt till x. Jag kommer att använda den. Så har vi 9, A, parentes upphöjt till en halv. Så har jag 9 upphöjt till en halv. Det här är A. Multiplicerar med A upphöjt till en halv. Multiplicerar med 2A upphöjt till 2. Multiplicerar med exakt samma, 4 upphöjt till en halv. A upphöjt till en halv. Och en till som vi ska använda här är när jag har A, en roten ur av A är lika med A upphöjt till 1 dividerat med 1. Det betyder att jag har en halv, så det betyder roten ur 9. Multiplicerar med A upphöjt till en halv. Multiplicerar med 2A upphöjt till 2. Multiplicerar med 4, roten ur också. Multiplicerar med A upphöjt till en halv. Så har jag 3. Multiplicerar med A upphöjt till en halv. Plus A upphöjt till en halv. Det blir A. Multiplicerar med 2. A upphöjt till 2. Multiplicerar med den här blir 2. Så. Alltså man adderar exponenterna. Då har jag 12 A upphöjt till 3. Den här är 12 A upphöjt till 3. Ska vi titta på B? Den här är konjugat som ni ser här nu. Det betyder att vi har en kvadrat på dem. Alltså x 5 sjättedelar dividerat med, om jag adderar den här nu då, den här under här, så har jag gånger 2 där, gånger 2 där, så har jag x upphöjt till en sjättedel plus 2 sjättedelar. Så. Och sen den här, om jag multiplicerar in den så har jag x upphöjt till en tredjedel upphöjt till 2. Subtraherar med 1. Det är den. Därför de är konjugata. Alltså man tar bara den. Multiplicerar med den. Och sen minus den. Multiplicerar med den. Så. Då har jag ju x 5 sjättedelar. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Dividerar med x en sjättedel plus 2 sjättedelar. Det blir 3 sjättedelar. Så. Och den här kan jag subtrahera, därför är det en division. Så kommer det att se ut x upphöjt till 5 minus 3 sjättedelar. Sen x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Då har jag x upphöjt till 2 tre sjättedelar. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Det här är A-nivå, så det är därför att lite komplicerat. Den här blir en tredjedel. Här har vi x upphöjt till en tredjedel. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar minus 1. Nu ska vi multiplicera in. Jag ska fortsätta här. Här under så har jag lika med x upphöjt till en tredjedel. Multiplicerar med x upphöjt till 2 tredjedelar minus x upphöjt till en tredjedel. Så har jag, om man adderar den, så har jag x upphöjt till 1. Alltså 3 tredjedelar minus x upphöjt till en tredjedel. Så har vi 1 som drar med x upphöjt till en tredjedel. Nej, x menade jag. Så har vi x som drar med x upphöjt till en tredjedel.